jävla domare. Han var ju helt idiot. Jag sa ju att han skulle öppna ögonen. Men han lyssnade inte ens på mig utan han... Va? Är det bråttom hem eller? Jag glömde handduken och duschen hemma. Gå och byta om. Jag kommer senare. Får vi sen tala om nästa veckas match. Om inte domaren skulle ha varit så där dålig skulle vi ju ha vunnit. Ja, min pappa sa att han är helt trög. Han borde inte ens få vara domare. Finns det någon som spelar fullt? Och speciellt hon med kort hår. Jag trodde på riktigt att det var en pojke. Och med de där musklerna. All right, killar. Vi har match nästa vecka. Oliver! Kolla du att alla får info om det. Och kolla du att Emil inte kommer för sent igen. Oliver är alltid snäll och duktig och gör alltid som tränaren säger. Nåja, no, lugna ner er nu. Nu slutar ni! Du ser ut som en jävla CP. Vet ni va? Vi kan inte behandla varandra på det här sättet. Vi är ett lag, både på planen, men också i omklädningsrummet. Vi behöver träffas och tala om hur vi kan bete oss schysst mot varandra. Och göra upp gemensamma regler.